Alltså, om man silar den mellan tänderna är den ganska fin i år, tycker jag. Vadå, ska vi dricka öl? Alltså, alla drack öl. Och ni är ju inte barn, ni är ju med i kriget. Då måste ni vara vuxna, eller hur? Så att det finns inga problem som jag kan se det. Men ta lite vatten om du hellre vill ha det. Det ser ju väldigt skitigt ut. Vadå, det ser ut som vanligt vatten? Brunt och fräscht. Ät nu och drick, så vi får tillbaka krafterna. Här, Anna. I den här finns det lite gott bröd kvar i mitten. Du får pilla bort det gröna bara. Och då åt man mögligt bröd. Men vad tror du? Jag har väl inte tid att stå och baka hela dagarna? Det skulle inte vara så jättegott att äta. Och varje gång man kände på det så puffade det ut muggel. Jag har lite dåliga nyheter till er två. Därför att det här vattnet som ni just drack, det hämtar vi borta i brunnen nu. Och den ligger precis bredvid latrinen där vi bajsar. Så nu har det läckt bajs ner i vattnet. Och massa bakterier har följt med det bajset. Så ni två har fått dysenteri! Dysenteri är en smittsam tarminfektion som orsakas av bakterier och som ger våldsamma blodiga diarréer. Under svenska stormaktstiden på 1600-talet så växer Sverige så det knakar. Med Gustav den andre Adolf i spetsen erövrar Sverige delar av Baltikum och Karl den tionde Gustav tar över flera danska landskap. Men ute på fältet har soldaterna en dödlig följeslagare som ständigt flåsar dem i nacken. Och under de kommande århundradena kommer dysenteri göra att tusentals soldater slutar sina liv i misär, liggandes i sin egen blodiga avföring.